Hej, jag är så taggad på att vlogga för att jag har officiellt en ny kamera. Och ni kan nu sluta klaga på dåligt ljud, dålig bild, för att bättre blir det inte. Eller okej, det kanske blir, men jag kommer inte bära runt på en sån här Jon Olsson, sån här 70 kilos kamera. I'm not gonna do it. Men jag har en ny kamera. Jag kan länka den här nere ifall någon bryr sig om vilken kamera det är. Idag är det fredag och jag tänkte vlogga hela dagen. Kameran i ära. Jag har chillat hela morgonen och sminkat mig i lugn och ro. Druckit kaffe som jag brygger här i fönstret. Här. Jag har fortfarande inget kök, men jag ska sluta tjata om det. Idag är det fredag och jag ska hoppa in i taxin och podda. För att Bianca är i Grekland nästa vecka och jag tycker inte det är asnice att podda från distans. För att det blir inte samma vibe när man inte kan se varandra. Och man vet inte om tekniken funkar, för vi är inte bäst på teknik. Vi ska podda idag. Och jag har 2 möten inbokade. Men utöver det ska jag hänga med er. Och ikväll har jag inga planer. Mamma är faktiskt i Stockholm denna helgen. Men hon är med sina väninnor och jag vet inte om hon har tid för mig. Men vi kanske ska träffa mamma. Det här kanske ska bli en helgvlogg. Ja, vi får se hur det här blir. Nu ska jag planera lite inför podden och sen ska jag boka en Uber som ska ta mig till Acast Kado. Let's do this day. Jag är så taggad. Just det, jag var för övrigt hos Felicia igår och mina ögonbryn är tillbaka. De är helt perfekta. Alltså de är helt, helt perfekta. Det jag gör är, jag har liksom ingen tatuering eller någonting. Jag har väldigt mycket bryn naturligt. Och hon vaxar, nopprar, färgar, klipper. Hon gör liksom hela processen fast inte att vi tatuerar någonting. För jag vet att det är många som frågat det. But it's natural. Happy Friday. Yay! Jag kom precis på mig själv och var så jävla hungrig. Och jag har glömt att äta, men this is what I'm wearing. Kan länka allting nedanför. Nu ska vi podda! Klockan är 15:15. Den tid vi sa, Bianca, är inte här. Fint att vara kom sent. Ja, fast nu börjar hon inte bli lika fin längre. Nej, jag väntar. Jag äter mitt äpple och väntar på att Bianca ska komma hit. Här har vi Gabriella, the mastermind. The mind of all the masters. Vad känner du för fredagspepp då? Jag frågar dig här uppe. Jag känner inte, kan vi göra det här nu? Ja, du vill jobba? Ja. Alla på kontoret bara, what's the occasion? När man går ett tyst kontor med läderklackar. Det är ju lite överdrivet kanske. Fredag. Det är fredag. Ja, det jag tänkte. Men horan är på stan. Jag visste det. Hej! Det är bra, du själv. Horan är på stan, fick jag höra. Så, nu har vi poddat klart och jag unnar mig ett glas rosé. Eller Gabriella unnar mig ett glas rosé. Unna dig. Det här är varför man ska podda på Ekas. Plug. Alltså hörni, jag måste hem. Om 2-1,5 timme ska jag vara klar. Ja, men jag sa till dig, nu kanske vi ska avrunda. Nej. Jag ville inte det, för jag hade mod. Jag hade energi. Förstår du eller? Du är så äcklig. Jag blir så rädd. Hur kommer du upp dit? Jag vet inte! Det är galet! Vi har pratat klart. Och nu ska jag hitta en vän och käka lunch med. Hej och välkomna. Jag hittar Lukas. Här. Lukas har börjat praktisera på ett presskontor. Och det här är hans första vecka som nu är avklarad. Jag tänkte kolla, bara, du har 38. Ja. De måste väl ner en 37 för de här var så snygga. Nej men... Fashion Week New York. Det är att jag försöker hitta grejer till New York. New York? New York. The Big Apple.
Men det är 33 grader där och alla grejer som finns här eller i alla butiker är höstgrejer eller vintergrejer, så att det kommer inte gå. Yes. Jag försöker ragga med dig till en AV sen. Eller vilken AV? Vår AV, det är inom min. Ja, absolut. Hur känns första veckan? Jag trivs jättebra här på Pressisarna. Faktiskt. Eller promotion eller något sånt. Lukas ska ta, för jag har en ny kamera. Jag har en ny kamera, så Lukas ska få ta min andra kamera och ärva den. Jag ärvde faktiskt den av Bianca, så att det är bara rätt att den går i generationer. Så från och med nästa vecka kommer Lukas börja lägga upp videos på sin YouTube-kanal. Jag måste starta den först. Ja, nu har jag fått en kamera. Det fixar vi. Nu ska du få ha av med dina kollegor som möter upp mig. Ja, men vill inte du kolla på glasögon inför Fashion Week? Om vi hade några andra. Jo, kan jag. Kolla här, vi har en sen ska jag på ett möte, så jag har inte mycket tid. Jag vet, jag ska ha dem. Då lägger vi dem här. Här har vi plockat ut lite till alligatorn. Kolla oss ner de här. Gud, man ser typ inte. Nu ska jag springa iväg på möte. Men jag... Hör av dig till mig sen. Okej. Hej. Nu ska vi ha ett litet liten AV, ett möte och en liten skål. Skål. Just to get you back again. I would do anything at all. No, I'm not innocent. You deserve a better man. But let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm up. Alla har en idé. Vi har också. Och Alice är fett pepp. Att vi ska starta The Hills igen, fast Sverige edition. The Bougies reality series. Så om ni tycker det är en bra idé att vi ska ha det, kommentera. Nej, bara tummen upp. Men man kan väl inte göra det på, ja, det kan man ju, en tumme upp. Hade ni velat ha en reality serie med oss idioter? To see all our shenanigans behind the scenes. I say hell to the Yes! Oj, kolla mina påsar, hörni. Men, hörni, snart så kanske kommer en liten vlogg från mig. Vilket kan bli jättespännande, för jag vet inte hur man gör. Men, det kan bli lite kul. Hejdå! Det är du det, kul va? Ingen svar på mina. So I but I know, and I will always love you. Awa, spräckte sina byxor. Nu är det ny dag. Vi var ute en sväng igår. Det var kul. Och nu är jag och Filip och ska äta brunch. Vi tänkte gå till Greasy Spoon som ligger på Söder. Så vi har parkerat här. Och jag är så hungrig att jag tror inte ni förstår. Om inte ni har ätit på Greasy Spoon innan, så måste ni göra det. För att deras brunch är så bra. Jag och Filip håller på och vi är hemma nu. Och vi håller på att styra upp lite av alla påsar. Och lådor. Som vi sagt att vi ska göra nu i en vecka. Mm. Som vi inte har gjort. So here we go guys.
Let's do this. Lite ska till vinden, lite ska till förrådet och lite ska vara kvar. Sådär. Hej då. Hej då. Hej mamma. Kom i lägenheten. Kul att ha dig här. Oj. Vad dammsugar du upp nu? Socker tror jag. Filip. Det kan vara så jävla smutsig. Nej. Men jag sitter och jobbar så dammsuger min fina pojkvän. Och sen ska vi faktiskt gå på bio. Vad vill du se på bio? Jag vet inte vad som går nu faktiskt. Ska vi kolla det? Ja. Jag vill fortfarande se Mamma Mia. Nu är det så att jag råkade ta med min gamla kamera. När jag gick hemifrån. Vilket slutade med att det var ett minneskort i och jag kunde inte vlogga, men jag kan uppdatera er med vad jag har gjort ikväll här och nu. Jag och Filip åt och käkade sushi och sen så gick vi på bio och så kollade vi på Mamma Mia och jag grät loss. Och har officiellt kommit fram till att jag vill ha barn. Say what? Så, om ni inte har sett den så måste ni se den. Den är så mysig. Man gråter och typ skrattar i samma scen. Den är så fin. Nu ska vi lägga oss och så ska vi kolla på Love Island. I vanlig ordning. Men vi ses mer imorgon. Imorgon ska jag vara barnvakt. Jag är så taggad. Men ni förstår mer imorgon. Och vi hörs då. Ni vet när man vaknar först av ett alarm och så tänker man att nu kan jag gå upp. Det hade typ inte ens varit konstigt eller jobbigt att alls gå upp ur sängen, men man råkar somna om, stänger av alarmet och när man sen vaknar som har sovit så många timmar att det typ gör ont i kroppen och man är helt tung. Jag vet inte om det är någon som förstår riktigt hur jag mår just nu, men jag har typ sovit för många timmar. Gud, det låter verkligen inte synd om mig. Jag är helt svullen i ansiktet, men nu är vi på hotellet här där mamma bor och ska äta frukost. Det är faktiskt väldigt, väldigt trevligt och gud vad folk kör. Det är väldigt trevligt att kunna göra det nu när vi inte har ett kök. There's a new part of me, part I want you to see. You haven't seen the best of me, I know. You can try to fool yourself like you love somebody else, but you and him will never feel the way we do. Frukosten var... nu har jag druckit 4 koppar kaffe. Och jag har fjärilar i magen. För att nu ska jag och Filip plocka upp en liten tjej. Och hon är så liten så hon knappt vet om hur liten hon är. Hon heter Maiken. Och det är Michaelas lilla valp. Och jag ska vara barnvakt åt henne idag. Alltså jag är så nervös. Alltså typ som att jag liksom ska på Liseberg. Ni från Göteborg vet känslan när man vaknar upp på morgonen när man var liten och visste att samma dag ska man på Liseberg. Det är typ så jag känner just nu. Oh my god. Filip är lite skeptisk till att ha henne på vår nya parkettgolv. Men jag känner att de små tassarna
kommer nog inte göra så mycket. Du vet inte, jag menar tassarna. Aha, kisselur. Jag menar att de ska kissa och bajsa in här. Ja. Hon är nästa rumsren. Du dör just nu. Herregud. Hon har precis kissat och bajsat. Jag sitter där och gråter. Att hon är så söt. Hon är så snäll. Hej älskling. Hej älskling. Är du en prinsessa? En liten prinsessa? Är du världens sötaste lilla ängel? Som är lite pömsig? Och det är svårt att äta över en kaffekopp. Var det gott? Ja, där var en kvar. En kvar. Kom igen, Michael. Den klarar du. Oh, duttig. Duttig säg. Då är det slut. Åh, gott. Maggen. Maggen, det här kommer bli jättesvårt för oss. Vi kommer inte komma någonstans. Så. Nej. Kom. Hon har fått för sig att hon... hon önskar mig mina skosnören. Tjejen. Du är fan det finaste jag någonsin har sett. Gillar du kameran? Aj, min vad? Kan du sitt? Åh, så duktig dig. Kan du sitt? Åh, herregud vad söt. Åh, herregud vad söt. Åh, herregud vad söt. Åh, herregud vad söt. Ja, ja. Du har somnat. I wanna take you out. Show you what I'm all about. Ooh, ooh, ooh. Make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about you and him. I don't care about what has been. I only care. Medan Majken busar på så håller vi på och kollar vilka färger som passar snyggast med väggen. Här har vi bara kuddar som vi haft sedan innan. Men jag tycker den här färgen går snyggast ihop med väggen. Vad tycker ni? För att, ja vi ska, jag vet inte om jag sa det. Men vi försöker bestämma vilken färg vi ska ha på soffan. Då tycker jag den här funkar bäst. Vad tycker ni? Vad tycker du? Jag och Marken, eller? Mm. Vad tycker du egentligen, Marken? Du är så busig! Du är så busig! Du kan inte få tag på mig! Du kan inte få tag på mig! Kolla! Cause we're still sleeping in my head. I don't care about you and him. I don't care about what has been. I only care about your soft skin. Mm. Eller vill du sitta på en bänk? Ja, jag kan sitta här. Då sätter vi oss här, Marken. Ja. Mitt i humlan. Nu ska vi köpa glass. Var är Marken då? Hon har gått hem, tyvärr. Nej. Nu har Markens mamma hämtat henne. Nu är bara jag och Filip kvar, så vi ska trösta äta med glass. En choklad och en saltad karamell.
Jag gillar typ inte glass, men jag fick fick ett konstigt sug. De här hade Linnea och Maja när de var små. Långfingrar och så bara. Ja, ordet i handen. Kolla ner så här. Håller aldrig så nonchalant igen, det är sjukt. Nej. No, no. Mys. Vi har hängt hos Linnea och Majas. Eller vi har hängt på deras innergård. Nu är vi på väg hem. Och jag har fått tillbaka min finna på hakan. Jag vet inte om ni ser, men it's there. Vad tror du, älskling? Blir det en hund? Så småningom, tror jag. Alltså? Ja, tyvärr. Nej, alltså hur många veckor? Men tid gör man ju sig. Mm. Och för allt annat. Ja. Ja, vi får väl vänta några år till då. Men jag vill skaffa en Mike alltså. Mm. Man ska se exakt likadan ut, var exakt lika liten. Exakt lika snäll. Alltså Mike är perfekt. Hon är helt... Vilken Mike jag pratar om? Marken som vi hängde med idag. Och det gick jättebra att ha henne på golvet ju. Med tassarna. Mm. Eller hur? Mm. Det är några som frågar varför jag aldrig kör. Och... För att du aldrig är nykter. Det är så enkelt som att jag aldrig är nykter. Nej, men jag gillar inte att köra bil. Och därför får Filip köra bil. Och Filip gillar att köra bil. Köra bil. Och ja, det funkar väldigt bra för oss, eller hur? Egentligen är det så att du inte får köra min bil, att du inte kan köra den. Nu ska vi hem. Och ska vi kolla på Love Island. Om ni inte har kollat så måste ni kolla, för att det är så bra tv. Kanske inte första avsnitten, man kanske är lite svårflörtad så. Men när man kommer in i det, det är det enda man vill göra. Kolla på Love Island. Kolla vad fint. Det här visar de på Mamma Mia. Det här huset. Det är några som undrar vart i Stockholm jag har flyttat. Och jag kommer inte säga var. Men jag kan avslöja att det är lite söder om stan. Utanför tullarna. Hallå, jag måste visa det här ljusinsläppet i lägenheten. Det är så fint. Den här lampan har också kommit upp. Nu ska vi bära upp lite fler grejer till förrådet. Så, good to work. Wow. Wow. Vad kan det vara, älskling? Det ser ju hur fräckt ut som helst. Ja. Har du haft en bra helg? Mm. Älskar mig. Mm. Nu ska jag avsluta vloggen för att jag ska äta middag. Och sen ska jag kolla på Love Island. Och sen ska jag gå och lägga mig. För morgonen är måndag. Och jag ska... Egentligen typ förbereda inför New York. Tack så mycket för att ni kollade på den här helgvloggen. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Det blir väldigt mycket roligare för mig då. Och gilla videon om du gillade videon. Och så hörs vi nästa gång. Puss och kram.